tal om våtflugefiske så finns det vissa mönster som alltid kommer på tal. Till exempel teal, silver and blue. Det här är en hel serie med flugor där det genomgående är att det är en teal vinge eller en krikans vinge. Där har vi till exempel Peter Ross, och vi har då teal and green, teal and red och så vidare. Och det som skiftar, det är alltså vad övriga materialet har för färg. Till silver and blue har väl blivit lite av en standard. Och den finns då i knuten som en streamer för havsöringsfiske, och den finns för lite mindre flugor, och då fiskar vi efter övring och regnbåge. Så att jag skulle gärna vilja visa hur jag knyter mina tillflugor. När vi gör våra våtflugor så kan man ju välja med att ha en förtyngd och oförtyngd krok. Jag ska göra den här flugan på en förtyngd krok, och då är det en storlek 12. Till stjärt så kommer jag att använda mig av guldfasan. Till kropp så är det en junior mylar, alltså en flat tinsel. Och det är medium bredd, 12. Vad som skiljer den här lite från vanlig tråd är att den är ju guld på ena sidan och silver på andra sidan. Och i det här fallet så är det silversidan vi ska använda. Och kroppen, den ribbar jag med en silvertråd. Och i det här fallet så är det medium oval silvertråd som jag använder. Till hackel så använder jag en kinesisk tuppnacke. En fjäder ifrån en ljusblå nacke. Och till vinge så använder vi krikand eller teal. Och vi ska försöka få en så färgstark fjäder som möjligt. Till bindtråd så använder jag en svart bindtråd. Och jag har valt att göra det här på en tjocklek 12. Så att vi börjar med att linda in bindtråden lite smått bakom, ett par millimeter bakom kroköglan. Sen klipper vi bort det som vi ska använda. Ta ett knippe med guldfasanstrå. Och där skulle jag tippa på att du behöver kanske 5-6 stycken strån. Och vi ska mäta ut så att vi har krokens längd. Och så mycket ska stjärtmaterialet sticka ut. Så lindar vi oss bakåt. Och vi ska vara ungefär vid krokhyllingen. Så. Och då tar vi den ovala tinseltråden och lägger in. Sen lindar vi oss framåt. Varefter vi kan klippa av det som är överflödigt. Och så tar vi då den här guld- och silvertråden. Och nu får jag linda in den med guldtråden utåt. Sen kommer vi att vända på det hela när vi börjar linda in det. Och sen när vi kommer bak till bakre fästpunkten så kan vi linda oss framåt igen. Så. Sen viker jag den här rakt över. Och det första varvet blir 90 grader mot kroken. Och sen börjar jag och linda framåt. Och det ska då överlappa föregående varv ungefär halva bredden. Sen vi kommer fram så tar vi ett par tre varv så att vi fäster ordentligt. Så kan vi klippa bort tråden med tinsel, och sen så kommer vi efter med silverribben
ungefär 1 millimeter mellan varje varv. Så vi lindar oss framåt. Sen så lindar vi in oss ordentligt. Så. Och så kan vi klippa bort. Sen tar vi då en ljusblå fjäder från tuppnacken. Så tar vi bort fluffet. Och sen så tycker jag att vi börjar med att binda in spetsen på fjädern. Det är en ganska liten krok så vi behöver inte ha så där jättemycket hackel egentligen. Så. Och sen så tar vi då en hackeltång och sätter i fjädern. Och för varje varv som vi går nu så ska vi försöka få fjäderstrålarna att sträva bakåt. Och jag tror inte det är mycket mer än 2-3 varv som vi kan behöva. Så jag tror vi tar ett varv till. Så, och sen så gör vi så att vi går upp med bindtråden. Ner med fjärden. Så kan vi klippa bort. Så. Och sen så pressar vi allting bakåt. Så börjar vi lite smått att göra ett litet sluthuvud på. Så. Och då kan vi klippa bort det vi inte ska använda oss av. Så. Och sen går vi till påsen med krikand. Och så tar vi fram en fjäder som vi tror håller för uppgiften. Att göra det här till en vinge. Och så kan vi mäta in hur mycket vi behöver. Och jag skulle då tippa på att så lång kommer det att vara. Vilket gör att vi kan klippa bort. Och sen så får vi se hur pass mycket vinge vi behöver. Jag skulle då tippa på att det där kan vara ungefär lagomt. Så tar vi bort det vi inte ska ha. Så. Så lägger vi det ovanpå. Och sen så formar vi en vinge. Så lägger vi 2 varv så vi kan se att vingen ligger rätt. Så, och sen så tar vi på varv bakom, eller efter fjädern också. För då sticker nämligen allt upp och ut så kan vi klippa bort. Sen i vanlig ordning så pressar vi allting bakåt. Så lindar vi oss. Så att vi får ett snyggt huvud här också. Ett avslut på. Sådana ting. Du bygger ju ganska lite om man knyter med en tunn tråd. Sen tar vi då en whip finish. Så gör vi då 1, 2. 3 varv ungefär, det är vad vi kan behöva. Så. Och så klipper vi av. Och sen lägger vi då en liten droppe med lack överanför. Och så tar vi det här lilla röret på flaskan och gnider ut över. Och sen passar vi på att se till att vi har inget lack i krokögla. Och sen så kan vi då klippa till. Så, där har du en Teal Silver and Blue. Tack för att du tittade och trevligt fiske!